För 50 dagar sedan hörde vi det berättas om påsknatten i Jerusalem. Lärjungarna satt instängda och var rädda för att bli hittade av folket och soldaterna. De hade dödat och korsfäst deras mästare Jesus. Men i gryningen, när ljuset kom tillbaka, så kom kvinnorna där och berättade att graven, den var tom. Och lärjungarna sprang dit och tittade. Och fantastiskt, det var så. Graven var tom. Jesus hade uppstått. Och sedan så fick lärjungarna vid flertal tillfällen träffa Jesus och vandra tillsammans med honom i 40 dagar. Vilken fantastisk tid. Känna att wow, det är sant. Det är på riktigt. Jesus är med oss. Han lever. I torsdags för 10 dagar sedan så hörde vi det berättas om att Jesus tog med lärjungarna upp på ett högt berg. Och så sa han till dem att han skulle lämna dem. Men de skulle gå ut i hela världen, berätta om vad de har varit med om. Och de skulle få kraft när den helige ande kom över dem. Sedan så rycktes Jesus upp i skyn bort ifrån lärjungarna. Plötsligt stod de där. Ensamma igen. Det var tomt. De var förvirrade. Jesus hade sagt något, men vad betyder det? Och när det händer något sådär oförutsett i livet så vill man gärna gå tillbaka till det normala igen. Och lärjungarna gick tillbaka till Jerusalem igen. Det var högtid på gång i templet. Och så gick man dit för att det var ju någonting man kände till. Att be i templet och vara med på högtid. Men den här högtiden, den här pingsten, den blev inte som alla andra. Låt oss höra vad som hände den där pingstdagen. Det var pingstdag och Jesu vänner som kallades lärjungar var tillsammans i ett hus i staden. De var så glada av att vara tillsammans men också lite oroliga. Plötsligt hördes ett dån som av en stormvind över hela staden. Och plötsligt kunde man se eldslågor över deras huvuden. Det var som en värme och glädje spred sig inom dem. Det var den helige ande. Och plötsligt fick de förmågan att tala en massa olika språk. I staden bodde folk från alla länder under himlen. När de hörde dånet gick de för att se vad det var. Och så förvånade de blev när de hörde att lärjungarna kunde tala språken som talade just i de länder som de kom ifrån. De tittade förvånat på varandra och frågade: hur kan vi höra dem tala på våra språk om Guds stora gärningar? Den helige ande är inget konstigt. Men jag kan förstå att man kan tycka det när man läser i Bibeln om tungor av eld och att man börjar prata i olika språk. Men den helige ande, det är Guds livgivande dimension in i vår värld. Den helige ande som skapar nytt liv i vår skapelse, i vår natur, vilket vi ser runt omkring oss just nu. Den helige ande som skapar nytt liv i våra liv och den helige ande som skapar nytt liv i församlingens liv. Mitt i det heliga firandet i templet i Jerusalem så bryter den helige ande in för folket och gör det möjligt för folket med olika språk att kunna förstå vad som sägs och vad som talas. Och vi hör samman genom Kristus och genom den helige ande olika folk, olika människor tillsammans över hela vår jord. I dessa coronatider som vi befinner oss i är vi kanske ungefär i samma situation som lärjungarna var
efter att Jesus hade åkt upp till himlen på det där berget. Det blev tomt. Det blev osäkert. Vi är lite vilsna och vi längtar till det normala igen. Vi längtar efter det trygga och efter det vana. Men pingstens budskap säger oss också att Gud skapar någonting nytt genom den heliga ande. Så när våra coronarestriktioner kommer att upphöra så småningom, så kommer vi att återgå till någonting nytt normalt. Där vi tar med oss de erfarenheter som vi upplevt under den här perioden. Det blir alltså inte det gamla normala, utan det nya normala. Att leva ett liv tillsammans med Gud, det är väldigt spännande. Hela tiden och hela livet så skapar Gud någonting nytt i våra liv genom den heliga ande. Och det hoppfulla budskapet idag är att genom den heliga ande ger Gud kraft så att vi kan klara av att leva varje dag. Det gäller oavsett om det så är coronatider, en vandring i ensamhet där Gud kan tyckas vara långt borta, eller om det är fest i templet. Guds tid är alltid nu. Guds tid är alltid ett normalt nu. Vi får kraft när den helige ande nyskapar i våra liv. I ett nytt normalt. Idag är det barnen från en av våra barngrupper som har förberett förbönarna. Vi ber för alla sjuka och alla som gått bort. Och för våra äldre, att de ska må bra. Vi ber för alla barn som kämpar mot cancer. Var med dem och deras familjer. Vi ber för alla som är rädda att förlora någon och för alla som är rädda överhuvudtaget. Låt alla få uppleva att du är med oss. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds faderns, sonens och den heliga andes namn. Amen.